andra svängen för år upp till fjälls. Jag gripa. Brant som vanligt. Vad är ju bästa fågelhunden här? Maya the Drax. Och så vi Socko. Socko Loco. Okra. Nu kör vi. Dags att släppa. Lille Socko. Vart söker vi ripa den idag då, älskling? På myren. På myren. Blött. Blött. Blött, blött. Blött och risigt. Ja. Så det där vi hittar dem hittills. Mm. Hoppas de sitter på samma ställe idag då. Ja, det hoppas jag. Så börjar med lille Socko. Får se. Jagar oss bortåt här. Det är som myrlandskap hela vägen bort. Längst bort är det här jävligt buskigt och fint. Med så här små myrplättare mellan hårmarkerna. Där brukar vi hitta rätt bra. Ja, där brukar vi hitta bra. Vi får se om vi hittar dem där i år också. Det är lunch. Korv med bröd, coleslaw och Elena. Och ketchup. Och ketchup. Ponnarna har fått sin lunch. Släcker upp resterna här och där. Gott. Majsen har också fått smakat lite grann. Ja. Lite grann har du fått smakat. Ja. Det var ju tur. Det är sunt vila för att värma. Fin utsikt. Läget support är ju dåligt. Hittills, en ripa har vi sett. Ja, om vi har så en eller det är väl om vi har stött en, två gånger. Ja, precis. Vi jagar ju medvind så att det har varit lite svårt för dem att komma rätt på dem. Ja, exakt. Men de jobbar på och gör sitt bästa. Ja. Men nu ska det vila. Nu får vi se om vi hittar dem kanske på den sidan. Jag vet. Men först mat. Först mat. Och jag kan ju få för sig bland annat. Om vi är som osäker så kan de ringa lite grann. Så vi försöker få tag i den nu så att de kommer in på rätt håll nu. Och det ska vara lite snabbt fram där då. Om hon ställer sig nu. Vad säger du? Ja, absolut. Bra åkra. Det är upp till tjej. Bra åkra. Duktig. Bra tjejen. Tack! Ge det, Maja. Lägg av. Åkra! Bra tjejen! Duktig åkra! Duktig tjej! Bra gumman! Maja, sluta nu! Ja, jag ser det! Ja, släpp Socko på den där! Socko! Socko! Ta den då! Socko! Socko! Här! Här! Ta den! Ta den! Socko! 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 Vad hjärndöda hund! Socko! Här! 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 Ta den! Ta den! Här! Där! Där Socko! Ta den! Bra Socko! Duktig kille! Socko! Socko! Hit! Ja, bra kille! I Socko! Bra Socko! Jag bara, i.
Ja, men det är bra. Fint. Snyggt, älskling. Härligt. Kul. Roligt. Jag bara, gå på. Jag vet att det är en till. Ja. Och jag känner bara, fan jag kan inte. Såg du när jag klampade över? Ja, jo. Jag bara, jag kommer ju försvinna i vattnet. Så jag tänkte, om jag kunde komma hit här nere så kanske jag hade skottchans liksom. Ja, men precis. Men så bara, alltså jag tar mig inte över vattnet och jag vill inte komma på den här sidan. Nej. För jag vill ju inte blocka skott för dig heller. Nej, precis. Så det bara, blir säkert heller här, jag skjuter. Ja, för det var det jag tänkte. Så bara, fuck, jag vill inte gå runt. Bra tjejen! Kul, älskling! Ja, grymt. Gud vad skönt att du... Har hon sett den, eller? Nej. Åkra! Åkra! Här, kolla! Kolla fina ripan! Titta fina ripan, åkra! Ja, bra tjejen! Kolla! Bra åkra! Kolla vad fin! Bra, titta vad fin! Ja, bra tjejen! Maja, för fan! Ja, bra åkra! Snyggt, älskling! Bra! Fan vad grejt! Duktig socko! Bra gubben! Duktig socko! Det här är svinbra! Hur bra som helst! Bra socko! Duktig! Vad säger du? Ja! Duktig socko! Maja, låt ta! Nu tar den! Fint. Sköt den i öga. Ja, det var bra gjort. Bra socko! Duktig socko! Bra socko! Det var fan! Ja! Här är en till socko! Kolla vad fan! Nej Maja, låt vara! Titta vad fin socko! Vad fan! Titta hur så sköter den i ögat! Jävlar! Ja! Snyggt älskling! Fan vad bra! Skål! Skål på den! Kul! Han var fint. Ja. Han, bara, han stod och så bara. Jag bara, jag bara, nang! Och vad gott att äta. Bra. Ja, vad kul. Fan vad roligt. Ja, en var. Perfekt. Ja. Svinbra. Snett höger. Ja, snett vänster. Bra. Så bara, nej, det blir för sent. Så går för nära så bara, men skjut nu Lena. Bang, ja. Skjut, ja. För fan. Killen, det där var jättebra stånd, gubben. Mm. Det där gjorde du jättebra. Ja, vad du var kung. Ja. Vad du kan. Och du är duktig killen. Ja, du var jätteduktig. Ja, fint. Svårt med medvind. Men det gick ju bra med det där i alla fall. Ja,
Kul! Riktigt roligt. Vad du duktig, Titti. Han är som duktig av sockorna, han blir trött. Åh, duktig. Står mycket bättre, annars är han lite halv små dålig på att stå. Han är pigg och fri. Ja, men nu är det trött. Och fin. 1, 2, 3, hopp. Duktig man. Det är slitna krigare som går hemåt. Ja. Tunga ben. Mycket tunga ben. Kommer säkert ha 2 mil i bena. Vi är tvåbenta. Ja, vi är tvåbenta i alla fall. Ja, jo. Nu har man någon 3, 3,5 kanske i varen och sånt där. Så nu siktar vi hemåt i alla fall. Kunde kanske äta en kebab på vägen hem. Mm. Dottis. Ja, tack. Ja, tack. Och han där är ju trött. Han var jaga igår också, så att de är lite sletna idag. Både matte och hundar. Men mycket trevligare dag idag. Mycket trevligare dag idag tydligen. Ja, vi skjuter lite i alla fall. Ja, och pissväder igår. Ja, just det, det var skitväder igår. Våra fåglar för hundar. Det blir väldigt långt uppvärmning och nedvarmning för dem. 1,9 mil har vi gått idag. Nej, nästan 2 mil. Nu ska vi se hundarna hur långt de har sprungit. Svart i Soko 3,8 mil han sprung idag. Och så ska vi kolla Okra. Hon har sprungit 3,9 hon. Så jävligt långt. Ja, nu så. Tack och jag.